Inslaget presenteras av Dagens Dubbel. Ja, Ebba Handler vinner med Tyra Turan, kategori B, lilla elitloppet. Stort grattis. Tack så jättemycket. Men du kommer gående själv till stallbacken hästen. Hon har redan varit här. Ja, hon tog ett ärevarv själv där. Vad hände? Hon kan inte riktigt stå stilla och så ville de inte gå framåt med henne. Och så då reste hon sig, så både jag, Camilla och du. Så hon fick ta sig hit själv. Ja. Hon är 15 år men hon är rätt pigg. Ja, gud ja. Pigg och som en treåring. Ska vi ta lite om loppet då? Det blev säkert till slut. Ja, jag hade nästan väntat mig att hon skulle galoppera i starten. Det brukar hon göra lite på, bli så taggad. Men hon ställde sig hyfsat fort för vad hon. Och kom ju ut väldigt, väldigt tidigt ändå. Och det kändes, när jag kom upp så kändes det bara, men nu har vi det här. Och så pressade vi lite, så såg jag att invändigt då var nära hoppa. Så vi pressade lite till och så fick den galopp och då kunde vi faktiskt gå undan ganska säkert. Det var många hästar i loppet som galopperade. Tror du banan är besvärlig för dem? Ja, jag tror faktiskt det. Många är rädda för vatten och kladd också. Sådär. Så det var väl inte den mest optimala banan. Nu när du har chans att presentera dig lite själv då. Vem är du? Ja, jag heter Ebba Handler och är 20 år. Bor i Morgongåva. Håller på med ponnytrav. Har gjort det ett tag. Sen jag 8. Pluggar och jobbar. Mest hästar. Ska det bli en fortsättning med det här? Ja, vi har ju lite uppfödning på stora sida också. CC-hästar. Mamma vill att jag ska ta storas licens, så det kanske blir så. Du, på läktaren hörde jag dem säga, oj, hon kör utan glasögon, ser hon någonting? Ja, det får jag höra ofta. Men jag tycker inte om att köra med brillor, jag tycker att jag ser ingenting. Det är lättare att köra utan. Det gick ju bra idag också. Stort grattis. Tack så jättemycket.